Välkomna till Gräsklipparmannen igen. Nu har vi en tvätt. Hoppas allt är bra med er. Vi har en K585. Den ser ut så här. Ni känner säkert igen den. Äldre tvätt. Jättebra tryck och allting i den. Så den här ska ni vara rädda om och laga. Den går att laga alla möjliga grejer som vi går sönder i den. Men jag tror många har råkat ut för det att det är väldigt klena axlar på de här så de går ju sönder. De knäcks ju hjulen på de här. Och då har jag ett jävligt bra sätt man kan laga detta. Billigt och bra. För annars får man byta. Man kan ju byta den axeln, men jag tror det är mycket utgångna grejer till de här gamla tvättarna. Så men vi gör en snabb video på detta så ni ser hur man kan laga det. Då sitter ju den kvar där, den som har gått av där. Och den tappen har gått av där. Så den tar vi och slipar av lite grann. Jag ser mina glasögon. Ska vi se. Så den blir rak den tappen där. Så. Slipa inte mer än nödvändigt där. Utan så den är hyfsat rak där då, va. Så. Sen tar vi tappen. Den tappen. Slipar den också lite rak. Den som har gått av. Så. Nu är den tappen ganska rak där. Så. Börja inte limma och grejer. För det håller inte. Det är bara glöm det bara. Utan nu gör vi så här att vi knackar bort den. Och sen hade jag tänkt att ta en vagnsbult. För att vi ska få plats med behållaren där också. För det är väldigt lite marginal där. För det går inte att ta en bult under här för att den är i vägen, den måste ner. Den måste nästan slicka materialet där. Så därför blir en vagnsbult bra. Men när du tar vagnsbulten så tar ju det här fortfarande i där. Så därför kör jag med ett, jag kallar det antennbar, jag vet inte vad det är, försänkningsbar då. Då försänker jag här, så här. Och då får jag i vagnsbulten i, fan vad du har den nu då, där. Då får jag den i vagnsbulten, exakt där. Det är super. Kastar jag i den igen, så. I med den där. Det blir jättebra. På med. Varför jag vill ha den gamla avbrutna grejen, det är för att det inte ska bli för stort glapp emellan där. Så den sätter jag tillbaka i däcket. Eller i färgen. Så, där den har gått av. Och åt fel håll bara för det. Så ska den. Så, ligger den där. Och så. Gör jag så här. Lägger jag en bricka där. För att inte ska slita plast mot plast. Så ligger den bra där. Så, ligger den platt och fint där. Sen tar jag faktiskt en bricka till. Och så tar jag låsmutter. Och så ska vi dra där. Så får solen rätt i ansiktet. Ska vi dra den där för att hålla emot här med någonting under här. Typ med en kologrif eller någonting då. Det är lite kruxigt så, men det är inga problem. Så. Jättebra. Så ska vi släppa den lite grann. Så vi känner att hjulet går ganska lätt där. Nu gick det lite trögt. Släpper den lite grann där bara. Vi känner att däcket bara snurrar. Så. Släppa lite till. Så.
Jättebra. Så vi behållaren igen här. Det är precis så behållaren går in där nu. Man får nästan tvinga in det. Så. Som nytt. Ni ser här att det ser ju det däcket där att det lutar lite åt det hållet. Så det är, den axeln håller säkert också nästan på att trilla av där. Det är stabilare där än vad det är där. Så kanske får göra om den sen. Den här tvätten går upp och ner i varv. Så här. Och det har vi inte gjort något tvätt tidigare på. Så det ska vi göra på denna. Så vi kommer ut med en video på den där. Hur vi fixar till det. Om det går att fixa till. Så ha det bra. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera. Ha det bra. Hej.